Om du vill enkelt kopiera till exempel alla länkar från en Wikipedia-sida kan du använda dig av Scraper som är ett tillägg till Chrome. Installera tillägget, gå till en sida, här till exempel YouTube, högerklicka på en länk och välj Scrape Similar. Då kommer den att kopiera alla liknande länkar och rubriker och ge det som en lista som du kan kopiera till klippbordet eller exportera till Google Docs. Från klippbordet får du det till Word eller till Excel. I Excel kan du behandla informationen vidare.